Man kan tänka sig att här i vår del av landet där det är långa avstånd och så, att elbilar inte skulle vara optimala sättet att färdas. Men även här så finns ett behov av att gå över till att köra med elbil. Elbilar har mycket mindre belastning på miljön när man kör. Och sedan så kan vi också se att när man kör med elbil så blir det mycket billigare i längden. Så att för oss som har längre sträckor så är det än mer viktigt att köra elbil. Projektet Ladda i mittstråket går ut på att skapa möjligheter för mer hållbart resande. Det gör vi genom att bygga infrastruktur för laddbara personbilar på järnvägsstationerna mellan Sundsvall och Storlien. 170 nya laddpunkter ska installeras i projektet. Sverige och våra län, vi står inför stora utmaningar att minska våra utsläpp. Och vi ser att byggandet av laddstolpar längs mittstråket, det är någonting som kommer bidra till att minska utsläppen i våra län. En viktig sak med att bygga laddstolpar längs mittstråket, det är att möjliggöra för folk här att köra elbil. Vi tror att det är många som inte har tagit steget över till elbil eftersom man ser att det finns en avsaknad av laddstolpar och möjligheter till att ladda. Och nu gör vi det lättare för folk att äga en elbil längs mittstråket. Varför har projektet valt att anlägga stolparna just vid järnvägsstationerna? Vi i Västernorrland och Jämtland är inte bäst i Sverige på att åka kollektivt. Och vi ser att det är viktigt att få över så många som möjligt till att åka kollektivt för att vi ska bidra till att minska utsläppen från transporterna i takt med att uppnå klimatmålen. Att vi nu bygger laddstolpar längs stråket vid stationerna möjliggör för personer att pendla till arbetet kollektivt med sin elbil. Att först köra till stationen och parkera och sedan ta tåget till arbetet. Vad kan vi som bor längs mittstråket göra för att minska utsläppen? Ja, som en privat bilist så kan du ju fundera på om du har möjligheter till att nästa gång du ska köpa en bil gå över till att köra en elbil. Annars kan man se om det i närheten finns en bilpool till exempel så man slipper att äga en egen bil. Och sen så såklart ska man ju alltid fundera över, kan jag gå och cykla eller ta kollektivt för jag väljer att köra min egen bil? Det är ju bra både för miljön och för din egen hälsa. Man brukar säga att man pratar om att vi ska köra mindre bil, att vi ska köra på andra drivmedel och att vi ska ha effektivare bilar. I det här projektet så hjälper vi till att köra på andra drivmedel. Sedan så kommer fordonstillverkarna behöva tillverka effektivare bilar och sen så kommer också vi tillsammans med kommuner och alla andra i samhället att arbeta för att köra mindre bil. Till exempel genom att bygga städer som inte kräver att äga en bil. Den första stationen i projektet som vi byggde vid var Bräcke station. Nu kommer här andra vågen av stationer i Krokoms station. Därefter kommer vi fortsätta bygga ut längs hela mittstråket. Syftet är att det ska bli lättare att äga en elbil längs mittstråket. Så håll utkik efter att nya laddstolpar byggs nära din station i framtiden.